God morgon och varmt välkomna till ett nytt avsnitt av min vlogg. Väldigt kul att ha er på plats. Idag kommer vi rulla på här med kameran som vanligt. Jag bakom spakarna. Som det brukar vara då, hitpaketet kan man säga. Vi är ute på turné nu så det blir mest sådana här turnévloggar. Men, idag har vi en liten ad till showen. Det är nämligen så att vår gode vän Frasse King, känner ni till, varit med i vloggen tidigare. Han har ju släppt en egen låt. Som heter Snus och Nocco. Nu är det fest. Ikväll så ska vi dansa. Ikväll så ska vi dansa. Nu är det fest. Ikväll så ska vi dansa. Men först Snus och Nocco. Den är ju vrålhet, den här låten just nu. Och Frasse ska få hänga med oss till Örebro. Sitta med i bilen, allt sånt där. Och sen under vår show då, som någon slags mellanakt, ska Frasse framföra sin nya vrålheta singel. Och det kan hända precis vad fan som helst faktiskt. Nu rullar vi tycker jag, ska jag inte snacka för länge här. Bra, tja! Det börjar bli lite mildare väder nu, det är vårkänslor och det är väldigt skönt. Frasse har ju dykt upp rätt mycket nu på sista tiden. Jag tycker det är väldigt kul faktiskt. Han var ju med i förra vloggen, Dunkbås-vloggen där. Och kommer vara med nu igen. Om jag skulle säga min favoritgrej med Frasse så tror jag nog att det är att han är inte så bra på att dölja sina känslor. Liksom. Så att om han är lycklig, då är sitter han bara där och är ett stort leende. Så det, ni kommer säkert få se det beteendemönstret i baksätet på bilen här nu. Jag tror att han kommer vara på ett toppenhumör faktiskt. Nu rullar de in här. Nu rullar de in. Tjenare boys. Tjenare. Frasse King i turnébilen. Jag trodde aldrig jag skulle få uppleva den här dagen. Alltså. Hörru, kommer det bli trångt och så här nu? Får hoppa in i mitten där. Frasses hitlåt. Ja just det. Ja, det är bra. Jag slänger in väskan här bak bara. Jag kommer. Jag trodde aldrig att man skulle få sitta och trängas i baksätet med Frasse. Alltså, jag måste säga det. Det känns väldigt kul faktiskt Frasse, att ha. Hur känns det att ligga på topplistan? Jävligt bra alltså. Du har ju klippt idag också Frasse för... Klippning? För showen. Oj! Nyklippt. Nysvarvat. Ja, hur var det när Frasses debut i vloggen? Ganska likt nu faktiskt. Scooter. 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 Vad fattar? Ganska så direkt har vi upptäckt en grej som kommer bli lite störande. Han andas jävligt väldigt djupt. Varför andas du så tungt? Visa en gång. Sådär andas han. Sådär låter och om du, det. Om man tänker då att vi ska åka typ 5 timmar någonstans med Frasse King i baksätet. Kommer vi nog kanske få avlida Frasse en gång. Ja, det är... Ja. Kan jag sätta på någon typ av mask? Ja. Det blir lite Darth Vader. Ja, faktiskt. Det hade kunnat vara rätt bra i den här rollen Frasse, som Darth Vader. Ja, kan du inte köra Darth Vader en gång? Luke, I'm your father. Fan, det var jävligt lite. Luke, I'm your father. Faktiskt, kul grej. Ett av de största feltolkningarna där, för han säger no, I am your father. Nej, jag vet. Inte Luke. Men det där är ju ett äkta slarv som världen har bara kört på liksom. Jävlar. Oj. Får se här grabbar. Frasse, första dinnersnitsen. Frasse, när vi är på turné, då äter vi ofta schnitzel. Och nu ska ni få ett tips här, som vi har hittat. Salsa till schnitzel. Väldigt gott. Shit, är det någon slags designtröja? Nej, det är inte. Tog, vänta. Filma din tröja. Så här ska det se ut. Skriet. Du, kolla lik. Riktigt lik. Ja, det var likt. Liksom. Lite lik Frasse också. Kan inte du göra det? Som på min tröja. Nej, Frasse! Nej! Vad är det som händer här då? Nocco till Frasse! Är det så? Nocco-leverans? Det är bloggen här, vet du. Vill jag? Trevligt. Fan, vad mäktig den är.
Så här ska det se ut. Inga konstigheter. De har kommit till Enköping. Fansen. Nej, det är... Det värmer. Det värmer. Fan, mäktigt. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Det är bra. Nice. Nice. Yes. Tillbaka i bilen här. Sitter vi vid Frasse Kyn. Jag ska se som det. Det batteriet dog. Jag hade glömt ladda helt enkelt. Och det gick ändå typ 30 vloggar sen sist kameran dog. Så det var en bra streak. Ja, men blivit, nu... Du har blivit jävligt mycket bättre på att ladda. Ja, faktiskt. Jag laddar... apropå dig, Tor. Ditt USB. Ditt klassiska USB. Ah, Johan har ju haft det i beslag här. Det är för att nästa lördag ska ju Tornadostorm göra en liten... Skitsamma. Pappa dock och nej, det var dåligt. Lately I've been hanging in my condo dorm. You've been hating on me for too long though. I'm just trying to get up on my lawn door. Why always me? Yes, så där. Nu börjar vi rulla in här framme i Örebro. Ska parkera bilen nu, checka in. Tänk på batterierna nu, Tor. Ja, absolut. Batterierna har jag tänkt på. Så vi ska bara parkera här nu och sen kör vi. Här kommer nästa sponsgäng. Nästa något sponsgäng. Nästa, ja. Det är alltså med er flak. Flak från hyllan. Vadå, till? Ja, det är till Frasse. Till Frasse King. För att fira. Frasse, din jävel. Man skulle ha med sig det hela tiden. Ser du där att det är skumtomte? Skumtomte. Jajamensan. Kannibal. Den är borta nu. Är det? Fan, vad mäktigt jag. Ja. Det här är ju otroligt. Så här ska det se ut alltså. Jag gillar det. Ett litet incheck. Så där då boys, incheckade och klara. Frasse har eget rum. Alltså. Vilken våning har du på? Trean var han på. Trean? Fan, jag bor på tvåan. Du har så hög. Jag bor också på tvåan. Ja. Eller har du något VIP-rum? Kolla på taket, Frasse. Jag tar en direkt. Nu kan vi säga det till vloggen att vi brukar alltid gå och kolla på våra rum. Men nu ska vi gå och kolla på Frasse Kings rum istället. Ja. Nu ska vi se vad Frasse har. Vad har du, Frasse? Det är med. 301. Det är fel håll, Frasse. 301, Frasse. 01. Frasse har röst. Nej, Frasse. Nu kör vi. Oj, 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 oj. Frasse. Jävla binge. Frasse King. Jävlar vilket rum. Och så Frasse, inga brudar på rummet. Nej. Det var ju nice, Frasse. Grattis. Vad är det för utsikt då? Åh, oh, hus, konventum. Fatta om våran våning inte är renoverad nu. Frasse har renoverat. Vad fint det. Kör då, Frasse. Kör då, Frasse. Kör då, Frasse. Vi hörs snart. Ja, men där har han det bra. Jag kan inte berätta lite om din tröja där, vad som har hänt. Ja, just det. Det här hände. Den här tröjan var bara blå. Så fick den en fläck som inte försvann i tvätten. Vad var det för fläck? Det var benäsås. Ja, benäsås. Så jag tänkte slänga den. Så gav jag den istället till min mamma och frågade, kan du lösa det på något sätt? Fick jag tillbaka den. Så hade hon broderat på den här över fläcken. Så den syns inte. Så nu är det fashion. Och nu så tror man att det är design. Ja. För akne. Jag lurade ju grabbarna. De trodde ju att det var... Ja, de trodde ju att det var en riktig design. Fashion. Kostade flera tusen. Fashion. Mm. Street for fashion. Så tack så mycket. Man ser ju fläcken lite där. Men det... Ja, man ser den igenom. Men... En smart lös. Fan vad dumt att avslöja det här i vloggen. För nu om jag har på mig den så kommer folk veta att det är fläck. Nu kommer vi ta ut vår den viktigaste tiden på spelningsdygnet faktiskt. Det är inför här då man lägger sig på bädden och sträcker ut. Det kan se ut någonting i stil med så här. Ligger man så här och sträcker ut. Vi fick höra en sak nyss om giget ikväll. Som var det bästa jag hört faktiskt på ja, hittills hela spelningsgig-turnén. Det blir ingen soundcheck för att det är AV på klubben nu under eftermiddagen. Så vi behöver inte soundchecka. Vi gör ett litet sånt här linecheck istället. När man bara testar mickarna innan man går på scen. Och jag saknar ord. Jag hatar soundcheck mest av allt i hela världen. Så att få slippa det bara sådär är ju... Det känns lite som att ta av sig en tung ryggsäck, skulle jag säga. Men som sagt, nu har ni fått höra planen. Ska ta det lite lugnt här nu. Kanske somna till lite faktiskt. Så ses vi sen när vi lämnar hotellet och rör oss mot middagsstället. Vad det nu blir. Det blir skitbra. Tja! Där, nu har jag precis slaggat lite.
Och jag har kallat Johan. Kallat till emergency här, för det finns en kung i gruppen som heter Frasse King. Aha. Hon ska med idag. Vi får gå här tror jag, för att jag tror att det är som en jävla lås på. Och grejen är att han, Frasse är så här, om han inte svarar. Ja. Ja, det är ovanligt. Då är det någonting jävligt skumt. Frasse är helt, han svarar inte. Vi ska se här nu vad det är frågan om. Det kan ha hänt precis vad fan som helst där. Han kan ha svimmat, ja, av nervositet. Faktiskt, för han ska ju uppträda ikväll. Spännande att se vad han har för förklaringar. Vad håller du på med? Tjena Frasse! Mm, nej. Har du sovit Frasse? Har du inte stoppat i den här ens? Mm. Har du haft mörkt? Sovit nu? Du vet vad schemat är, ja? Ja. Har du verkligen koll? Ja, 21 ska den är låsa. Lobben. Ja, den är vilken jävla kung! Okej, okay, Frasse snabbare på nu. Ja. Fan vad du har stökat ner. Tjena boys. Läget? Ja visst. Brallor, Frasse är med. Tjena! Tjena. Det är bra. Det är riktigt bra. Snygg bild. Grymt. Tack så mycket. Tack så mycket. Ha det så bra hörni. Ha det bra. Hej då. Sådär då. På väg mot restaurangen. Lite käk. Skrattar du åt? Han skruppade sig en gång kameran. Jaha. Frasse är med. Fan, Frasse på borta gig. Borta match. Det känns alltid lite konstigt att vi ska käka först. Eller käka direkt och gå direkt. Ja. Har vi glömt? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. Så här. Vanligtvis på våra spelningar som brukar ju vi... Som artist måste man ha koll på prio. Får jag snacka, Johan? Vanligtvis så brukar vi soundchecka, käka, ta en paus vilken på rummet. Vilken dålig artist. Kolla vilken dålig artist. Jävlar. Kolla vilken dålig artist. Jävlar. Gå, fortsätt gå. Några minuter. Jävlar vilken dålig, det är värre än Scooter. Jävlar. Charlie Sheen när han tycker gömma sig från paparazzi. Men så här. Det här sa jag faktiskt, jag kommer säga det igen. Som att jag vill vara lite Matrix. Lite Matrix, men fan vad kul om polisen satte den där snubben på skuggan om på stan. Ja, avslöjade direkt. Det är ingen bra. Bakom örat. Man ser ju att jag är ute efter att hitta någon. Du följer efter någon, man ser det. Shit vilken dålig, så här, telefon. Som går just gångtekniken också så här. Kolla vad dålig polis, man gick så här. Stabil kartor på mobilen upp. Oj oj oj, så här ska det se ut. Så här ska det se ut, grabbar. Vad har du här? Man är på turné med oss, då får man riktigt så här går med. Varmsbröd i konfit. Nice, nice. Frasse, vad käkar du då? Men jag kör ju det lite hälsosammare alternativet, ta fisken idag. Det är röding då. Jag tar fisken. Det är fisken. Oh, det var bra käk alltså. Riktigt bra käk. Jag säger så här. Alltid bra mat på turnén. Tjena grabbarna. Ja, ska vi morsa lite? Är det Torsen vloggen? Exakt, det stämmer bra nu. Tjena vloggen. Tjena, tjena. Hur är det? Oh, det är bra, det är bra. Fan vad trevligt. Nej, det är trevligt här på gatorna i Örebro. Folk är så vänliga. Folk är så vänliga. Kommer fram och liksom säger morsar. Morsar och säger... Hörru, du kommer sen va? Ja, han kommer. Han sa precis att han lyssnar på Snus och Nocco. Ja, bra. Det är ju Frasses nya hitsingel. Riktigt jävla bra. Blåsdags! Oj, oj, oj. Krille, Johan och Jack. Vet ni vad jag ska skriva? Ta den här som en bild så ska jag skriva under. Brothers for life. Snyggt. Carpe muttan. Tack. Snyggt. Tack så mycket. Fan, det blir jättebra. Hunk, ge mig ett beat. Det där, det här grabbar. Det här är varför han är DJ Hunk. Det här är varför han är Mr. DJ Hunk. Ni fick ett bevis där. Har du lämnat en plats? Kolla ner nu för fan. Grabbar. Ja. Du har med dig massa grejer har jag sett. Vad är det du har med dig? Nu måste jag vara viktigaste i alla fall. Nockor. Mm. Ja, det är bra. Bra start. Sen har man ju med sig också. Nocco badbrallorna. Singalinnet. Klassiska singalinnet. Kavajen. Snyggt. Vilket märke är det på kavajen? Battistini? Nej, det var hår. Okay. Ja, men det är bra. Det är bra. Vad är det som ligger där? Vad har du där? Vad fan har du där? Vad är det här för någonting? Sennheiser. Vad är det för någonting?
my microphone. Nej, okej, du har liten mick. Jävlar. Jag tror att Frasse är den första artisten genom tiderna som tar med sig sin egen mikrofon till. Den första, men jag tror att det är den första i den här gruppen. Ja, det är. Jag vet en som tar med sig egen mick. Felix från Melodifestivalen. En annan. Ja, okej. Michael Jackson. Okej, fan, nu när jag tänker efter så är det nog rätt många som rätt många som tar med sig egen, men nej, för jävlar, Frasse. Vad är det som händer? Det gör vi inte i logen. Vad det kul för jag var så. Jag kom på. Åh, Frasse. Nej. Frasse, nu blir det inget mer. Nu blir det inget mer. 10 minuter in så klipper vi alkohol flödet. Ja. Nu håller vi koll på det. Frasse har alla här som kollar gillar ju Frasse King. Ja. Men, ja, det han finns har ett problem. Ölsinne. Så här. Frasse King. Dess like. Första gästandet i logen. Det där är en riktig kung. Mäktigt. Så, är det kungen i mixen? Det här är alltså geniet bakom dansa som kung under remixen som var i en vlogg förut. Ajva. Riktiga bra grejer. Slå nu. Oh! Oj! Yes, Frasse! Där ja! Okej, nu ska vi alltså gå ner till själva scenen och glida in där, sätta igång. Jag måste säga att stämningen här i logen är väldigt bra inför spelningen. Som det faktiskt alltid är. Men jag har en fråga till dig, Tor. Ja. Ursäkta att jag avbryter. Vilka shades ska jag köra? Runda? Runda tycker jag. Jag har ju skaffat båda nya shades. Kolla, jag skulle säga så här. Eftersom att Örebro är en slags hemmaplan för oss. Skulle jag säga att här kan man testa nya grejer. Jag tar en runda. Kille. Runda. Runda. Jag kör runda. Du kör den där, Johan. Jag hade ju med mig såna, men nästan jag exakt med. Likadana. Fan, riktigt nice. Nu kommer vi gå ner och göra oss i ordning, så vi ses där nere. Tja. Nu kör vi. Frasse! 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 Frasse, hej jäkla! Frasse! Han är öppen på viralissa! Frasse! Och Nocco. Nu kom vi precis av scenen här. Tyckte det kändes bra. Jag tyckte Frasse framförallt gjorde ett väldigt bra jobb. Bra jobbat. Vilken känner jävla show, Frasse. Det var du som är stjärna. Kändes det bra? För det är precis vad som är meningen. Kändes det bra, Frasse? Ja, det kändes jävligt bra. Frasse hade egen. Svara på frågan, Frasse. Kändes det bra? Såklart. Allt. Fan, vad bra. Var det adrenalin? Kul. Nej. Blev du het? Nej. Vad? Du hade hjärtat. Ja, lite grann. Men jag tänkte inte alls. Det här. Ska jag jobba om jag ska sjunga? Själv live. Ja, men du, avslöja inte. Han sjöng ju live. Han sjöng live. Inte ta med. Det här tog vi inte med. Det var ingen playback. Det var inte playback alltså. Frasse sjöng live. Han sjöng 100% live. Fan, ja. Vi klipper det här. Sådär, tillbaka på hotellrummet. Det blev svettigt ikväll märkte jag här när jag stod och kollade mig själv i spegelbilden. Men hörni, jag tittade faktiskt på gamla vloggar jag gjort häromdagen och jag märkte en sak. Det har gått drastiskt ner för när det gäller tummar upp och sånt där. Så jag fattar inte, har jag blivit sämre eller vad fan är det frågan om här? Ni får liksom säga om ni vill att jag ska ändra någonting.
Eller det här är ju er grej liksom. Det är ni som bestämmer om vi ska göra sånt där. Så det, om jag har blivit sämre, ge mig lite kritik. Jag tål sånt. Annars, tumma upp lite. Fan, det är för du vet, det är pengar i pengar, va? Och vi försöker ju sköta en business. Sen skulle jag vilja säga så här. Vi har faktiskt en tittarfråga i den här bloggen också. Och det är så här, den här bloggen behöver ju ett namn. Vi har ju inte döpt den till någonting. För att den borde heta någonting. Och vi har tre förslag. Fan, i förslagen. Jag ska bara ta upp. Okej. Okay. Vi har alltså tre förslag på vad den här bloggen ska heta. Förslag nummer ett. Fredagsvloggen. Förslag nummer två. Torsvlogg. Förslag nummer tre. Succébloggen. Så nu får ni kommentera vad ni tycker att den här vloggen ska heta. Vi behöver veta. Vi behöver ett namn på det här. Och sen innan jag avslutar så vill jag tipsa om Frasses låt. Som faktiskt är superhet. Så ni förtänder, du vet. Det är den. Spana in Frasses låt. Den heter Snus och Nocco. Han var grym ikväll på scen. Tack Ritz och allt sånt där. Som vanligt här nere har vi ni vår information. Checka den. Grymt. Vi ses nästa gång. Tja.